Hej och välkomna till mig, Unique Gamer. Och idag spelar jag Stornier, men jag är inte ensam. Rickard är här borta och håller på och gräver, antar jag. Oh, jävlar, det var ett hål där och inte lite hål. Vart med det trä? Jag vet inte vad ni gör! Vart? Utrota träden! Nej, ska vi inte göra. Jag tänkte faktiskt göra så att du vi... Du samlar till luft. Ja. Eller vad? Och här borta. Ja. Du samlar väldigt mycket luft. Ja. Och ger fan i att fisa. Ja. Så inte syret tar slut. Ja. Så följer du med mig hit. Har du sett den där stora saken där borta förut? Oj, det var nytt. Ja, du ska... Mer sånt, vad bra. Bra. Ta så mycket du kan bära. Ja, men sån där som vi hittade förut där borta vid basen. Alltså? Sån där Reacher's sak eller vad fan. Ja, den, har du tänkt dem som har kutters skär? Ja. Okej, då fattar jag. I get it. Idag tänkte jag i alla fall den där kub, inte kub, ja, pyramidliknande saken tänkte jag nämligen öppna idag så får vi se vad som är i den. För vi hittade den här förra avsnittet, har inte lyckats öppna den än, men jag byggde de där saker som är där borta, den och så den som bakom byggde jag för förra avsnittet. Jag tänkte se till så att jag kan bygga mer sådana. Så att jag tänkte, jag ställer ut den... Ska vi se. Där, men, där. Så. Och så gör vi så att den får ström också. Åh, oh, hej. Så, nu ska vi se. Alltså, jag måste... Kan jag inte göra det än? Åh, oh, irriterande. Så. Examen. Jag behöver två stycken resin. Har du resin på dig förresten? Eller? Nej, jag har bara kompan. Dammit. Kommer kompanen då? Förresten, varför lägger vi en soptunna när man kan lägga det här på? Så vi kommer behöva den här platsen sen, men ja. Ja, men där la jag bara där för länge. Jo, jag vet. Förresten, han delte nu. Oxygenfilter, small canister, small generator beacon, worklight, small printer. Men, eller var det man gjorde i denna kanske? Medium platform, medium storage. Där har vi den. Så. Och det är resin man behöver till den. Det har vi inte mycket av kan jag säga. Jag har bara en. Jag behöver två. För om man gör en sån. Då kan du lägga. Jag tror det är två stycken. En på varje sida. Och sen lägger den i inventory. Så har du liksom extra storage på det sättet. Vad ska vi dig till nu då? Large printer, va? Large printer? Åh, det är det! Ja, vad kul! Redan nu kommer vi kunna göra mer och bättre saker. Yes! Jag går lite efter lite mer... utav det gula. Inte compound. Var nu hette nu igen? Resin, just det. Så var det inte. Just det, jag behöver mer tethers. Jag har inte råd eller, det, eller plats med det. Oh, kolla här! Det kommer någonting upp ur... metallsaken. Okej, okay, läskigt. Alltså, okej. Okay. Är det ett monster eller vad är det? Nej, det är typ någon gas. Ah, den är giftig. Men alltså det stiger upp ifrån tornet. Alltså ovanför. Jo, men jag tror att det är giftigt. Shapes and other stone. Shapes, okej. Okay, never mind.
Du, jag funderar fast på att lägga av med lite av den här, för det här, vi vet ju inte vad det är än, så... Ja. Jag lägger det här borta för den här blir inte där. Så, ja men, gör vi så här, jag lägger det i soptunnan faktiskt. Kan du byta det här så snart? Se om vi kan... jag hatar det här! Men jag sökte den! Ingenting! Skit! Jag vill inte ens lyfta upp den. Så. Nu ska vi se. Tar vi den. Så. Wow. Wow, det var inte lite. Large pointer. Okej, då måste... Då kan vi lika göra så här då. Strunda. Så lägger den här borta. Lägg bort. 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 Bort så. Du ska inte vara där. Du går i vägen. Så. Nej, inte det hållet. Det hållet. Så. Nu ska vi se här. Vad kan vi med den? Pressing okay on planets. Men vet du vad detta är? Okej. Men jag sa... Alltså jag önskar att det fanns ett lättare sätt att liksom snurra runt på kameran egentligen. För det är så irriterande. Shelter. Man kan bygga ett shelter. Är det bara del? Wow. Vad roligt, man kan bara bygga det. Är det enda man kan bygga med den då? Är det bara... That's it liksom. Om ni undrar varför inte jag pratar så mycket så är det på grund av att jag är så koncentrerad på spelet. Ja, fan, som vi sa förut, han är ganska ny på det, så då blir det väldigt mycket forskande och inte pratande liksom. Och det är inte konstigt för mig. Nu har jag spelat detta och detta var det väldigt nytt också kan jag säga. Och då pratar jag knappt. Jag spelar inte in det men... Ja, då pratar du inte heller så mycket, för det är inte konstigt. Men jag försöker bara hålla pratandet igång, va? Men kom hit, lilla jävel. Kom hit. Över mig. Tre saker på den. Bra. Förresten, varför gör jag inte mitt teddus när du har det? När du har liksom just... eller... Just har saker till det. Så börjar ju klockan bli rätt så mycket så då är jag gammal. Det var för att man är trött också när man sitter och spelar det här. Så att Man kan vara den man är lite... Ja, exakt. Så. Nu så. Nu ska vi... Så. Sen kan vi göra så här för att flytta den där. Den. Ja just, jag hade ju den tätt. Så men det var lite det. Höpp, höpp. Höpp, höpp, höpp. Så. Nu ska vi se här. Jag behöver gå och gräva lite resin. Resin. Jag har två på mig. Kan jag få båda två? Jag kommer behöva mer. Danke. Var tittar du dem då? Jag grävde här borta. Okej. Okay. Kan vi dra dem ner? Här omkring var jag grävde. Jag ska bara dra ut dem så långt det går.
Så för att just därför jag vill. Så. Vänta, vart så du? Ja, där borta. Du har tittat mer eller? Nej. Okej. Ah, en fin grottnedgång. Den måste vi utforska. Tycker jag. Wow. The Dark Abyss. Kommer det? Ja, jag hittade lite. En till grotta. Har du satt sån där också en tub hela vägen ner eller? Japp, den där till mig. Åh, inte ner, inte ner, inte ner. Hejdå! Du kommer inte komma upp. Jag märkte det nu. Jag ska försöka ta mig neråt tydligen. Ja, det var lättare sagt än gjort. Jobbigast är dock att du kan inte bygga upp och det är det som är det jobbiga. Får vi göra så här då? Vänta. Innan du gör så något för mycket så att... Nej! Oh. Nej, men jag var på väg ramla ner. Jag vill inte förlora den. Jag gör så här. Men jag har lite rossin här så länge. Rossin? Ja, det finns massvis här nere. Jättebra. Nej, jag tänkte göra en väg upp nämligen. Men bort. Jag tänkte på att... Men bort. Jag gör ett filter. Men inte... Nej. Åh, nej. Kom igen. Har jag byggt för... Byggt för mycket. Sikt uppåt. Inte gå någonstans. Sikt upp bara. Och så gör vi så här. Tralalali. Dali. Dandan. Radandan. Funkar detta då? Kan vi på något sätt komma dit upp? Vidare och tryckad. Eller? Are we or not? Japp, vi är dödens. Köp det. Ja. Kan vi komma upp? Yes, det kan vi. Bra, nu kan vi komma upp. Bra. Wow. Varför sätter du? Blir du rädd? Luft. Ja, enkelt typ. Åh, mer resin. Varför tycker jag att resin är väldigt viktigt är bara... Jo, för att jag... Annars kommer vi inte kunna bygga de sakerna för att kunna utforska mer. Okej, jag har till min inventory. Jag har aldrig sett så här mycket resin förut. Hela den tiden som jag har spelat Astronauts, jag aldrig... Jag menar, aldrig sett så här mycket... Resin i en grotta. Herregud. Det är nu man liksom börjar känna sig rik på resin. Sådär, det borde räcka. Jag drar upp nu. Innan jag blir död utav någonting. Kommer du räcka? Nej, det ramlar. Åh nej. Du får spamhoppa på det, ja. Nu ska du komma upp. Så, ja. Nej! Fuck. Nej. Nu ska vi se här. Men jag sa, lägg det på. Någon annanstans. Så. Där har. Vänta, va? Det där var medium. Ah, nu fattar jag. Okej. Okay. Då fattar jag. Men den tycker jag faktiskt är värd att använda. Att ha den där på. Den kan vi faktiskt sätta. Tycker jag. Ah! All resin! Är du galen eller?
Ah, just det, jag vet varför. Bara för att inte den har någon kopplingen. Ja, men kom igen, måste jag ha den närmare bara för att funka. Så då. Kom igen, så. Här, kliar du det eller? Nu så. Jävlar vad den skakar. Fy fan vad det ser äckligt ut. Det ser så fel ut. Ready. Bra. Nej, inte den. Inte inventoriet. Men inte inventoriet sa jag. Det var den där. Åh, herregud. Kan jag lägga upp din torsas? Oj, det kunde jag inte. Men jag tycker att det är trött. Ja, men trött och långtråkigt ibland när man sitter där. Nej, nog. Så. Nu kan vi lägga ut lite mer socker och ting. Ja, det är 4 plus 4, 4 gånger 4, det är så på varsin sida, alltså det är typ som ett helt inventar fullt som du kan lägga ut saker på. Skitbra. Ja, det var någonting gott han drack. Socker, nej. Va? Nej, jag dricker ju jag dricker Coca-Cola så här. Och så kom det Coca-Cola och syre i näsan. Eller? Jag skulle ta den från käften. Ja. Och då var det liksom det här jävla ja, kolsyra-reflexen. Ja. Så liksom all kola som får i kola nästan och spruta upp i näsan på mig. Åh, oh, vad kul. Så man har typ 2 liter kola i näsan. Men alla som tittar på mig, jag kan faktiskt rekommendera att köpa. Ja, om ni har råd med så köp det. De är inte så billiga. De är inte så dyra. Ja, jag tror du ska kunna slå ner först. En sån här cola 16 spänn. Det är 30% mindre socker i dem. Och de finns till de som har diabetes också. Det blir det antingen din zero sugar eller light eller nu då. Zero sugar blir det. Ja. Tror det. Jag kommer inte riktigt ihåg. Men något sånt var det. Jävlar vad ljus det vart. Jaså? Hemma hos dig eller då? Jag har råkat titta in lampan på av spelet. Jaha, okej. Okay. Ja, det kan jag förstå. Det blir nog lite väl ljus. Ja. Inte jag, men... Jag stod bra där. Nej, inte den! Oh. Det är en sak jag tycker verkligen irriterande om du har spelat det. Om du drar en sak så... Snabel når inte! Det är som att... Så där du kom... Men jävla kameran fastnar då! Sitt kvar där nu, för fan! Okej, okay, jag höll på att se någonting opassande, men jag stönte det. Den är inte... Rickard. Det är inte tillräckligt illa. Ska vi smeka på den så kanske det blir längre. Det kanske spåsar ut då. Nu så, mycket bättre. Åh, det funkade. Vad bra. Jag drar härifrån. Innan du sätter sig på ditt cykel. Nu ska vi se om man kan göra mer av dem. Jävlar vad de håller på och skakar. Det är okontrollerbart alltså. Det är inte nyttigt här. Vänta, behöver man på en? Ja, okej. Okay. Det är inte nyttigt att hålla på och spela så här sent som det.
on the bed. Det är liksom, ja, sent och sent. Den är 21. Ja, men vissa för det, för de som går i skolan är det sent, men för oss som, nej, inte just inventoriet. Men inte den. Men inte den inventoriet som förstärde den. Jävla skit. Så. Ah, jävla vad du åkte upp luften. Fan, hallå. Det där var bara så jävla kul. Vad händer med den nu då? Ja, oh, den är i rymden. Fan. Ja, han lättade. Ja, det var så gjort det där. Jag har aldrig tittat upp förut i det här spelet, men nu när jag letade efter det så var det faktiskt rätt så grymt. Ja, du menar när man går upp i rymden och man ser att planeten håller på grunt? Ja. Ja, det är ganska häftigt faktiskt. Jag hade så jävla kul förut, för jag kom springandes. Då gled jag bara. Gled jag bara förbi dig. Mm, du hade kul, sa du. Jo, tack. Jag märker det. Jag tror att du ska börja springa mer senare, för då, det är då typ man blir så trött och rolig kommer ut. Men supersaven! Men är det trött? Jävla skit, är det för kort? Nej, inte ut med den, inte ut med dammsugan. Så, är det hålet med dig? Så. Nu ska vi bort med den till den andra sidan av Foxen-kabel. Så, ja, och det är inte bajsskämt vi har snackat om heller, utan det är kablar i spelet faktiskt som vi behöver. Funkar inte. Men? Vad jag råkar göra? Men inte till mig! Till den, sa jag. Så, bra jobbat. Nu, om vi kan göra så att vi kan göra något mer här. Har du mycket resen på det förresten? Eller går du alltid med? Nej, jag går alltid med dig. Åh, fy fan. Då får jag göra... Nej, inte. Vänta, va? Ja, men kolla här. Då kan vi faktiskt göra så här. Så. Mm? Jag kom in i huset. Okej, okay, häftighet. Just, häftig kärra. Nu glitchade jag in. Okej. Men gör ändå! Oh, nu skakar mycket snabbare. Vad är det? Oh, just det, jag har mycket mer där borta. Just det, så var det. Pidi! Ja, jag vet. Jag tänkte på alla när som är här. Jag kan ta dem också. För de, jag kom, men inte hela den, hallå eller? Men vad fan gör du jävla kameran jävel? Jaha, jag tog tag i den. Okay. Har du en diva hemma hos dig eller? Nej, men inte hela den! Hallå? Rickard, vill du ha en pizza? Nej, skitigt. Så, nu så. Så. Nu kan jag göra mycket mer av dem, så nu kan vi faktiskt ändå... Där kom den ut. Jag tryckte på fel knapp, men här har du det. Jo, jag vet. Ja, tack. Jävla vad de flög. Jävla... Ungefär som steroidfluga, fast jävla steroidplatta. Ja, men det är inte tillräckligt om jag hjälper, för fan! Precis som att jag slog dig med kabeln. Vad gör du? Jag så tänkvist inte ta tag i den. Men, vad slutar vara i vägen för mig? Kom, vad jävla... Nej, inte till. Precis, liksom. Precis till dem. Nu kan vi ta bort denna. Nej, jag har inte plats. Du förresten. Nej, skitsamma. Vi kan ju... Vi gör det här. Nej. Jag har inte alls ett person. Nu ska vi se här nu. Gör en till. Alltså, det ser så fel ut. Du ser fel ut. Jag ser fel ut. Ja, man måste se du det. Ser ut. Ja, vad sa du? Jag brukar säga det att det ser fel ut. Du ser fel ut. I know, you too. Så. Nu ska vi se. Upp med dig och så tryck på dig. Så. Nu ska vi nog kunna nå, hoppas att du når detta, du vet det där kub, den saken innan vi har, ja men det kommer vi göra.
inne i inventoriet, hör, släng ut den. Nej, men inte in i inventoriet, den. Ut med den, så. Och så gör vi så här. Fast, Rickard. Men jävla kabel, släpp. Du är inte som det i alla fall var i Key, höll på att säga Garry's Mod. Nej, men jag tänkte på hur man får flät där den här jävla svampen växt och inte växte. Men inte du! In med dig! Så, eller ner med det rätt sagt. Så, kabel ut, kabel in, så. Och där. Och så in i inventoriet, lägg ut antenn. Och där. Men, fan, sådär ja. Det försvann det locket. Det åkte åt Tahiti. Hallå, dumma. Men jag var så nära alltså. Kabeln är för kort. Jo, jag vet. Men det är inte den vi ska använda till. Det är den än. Men du, hallå. Så och så. Vi kommer få lägga en till. För jag har två stycken i inventoriet. Så. Nej. Jaha, där är du. Tack. Nej. Bom bom. Vom dem vom dem. Vad jävla kommer du på mig? Hallå, bort. Du ska inte suga på mig. Sug kraft därifrån. Det är precis som det. Hallå! Ta det från det stället. Så ja, nu så. Nej, men vad fan? Vänta, jag mötte upp den. Jävlar, vad fan hände där? Den öppnas automatiskt. Research sample. Thank you. Jag orkar inte ta dem där så låter dem faktiskt ligga där kvar. Ska vi se här nu. Ska vi göra två baser till, eller en bas till vår sin person? För det kommer vara väldigt, väldigt jobbigt när du inte kan... när det blir storm och så. Så blir det väldigt enkelt att... du kommer ramla och gå långsamt och sådana saker när det blir typ som sandstorm och så. Du kan du ta med den kompansen bakom dig? Och lägger den där uppe på. Här. Tack. Det är den. Vi kommer inte överens om vad den nu ska göra. Hallå. Hello. Sådär ja. Lars Printer. Nej, det var inte den. Jag släppte dem. Var det inte den då? Men vad annars var det då? Okej. Okay. Men vad var det annars då? Nej, jag vet. Research Chamber har vi redan. Echo... Large Platform... Men vad var det någonstans jag fick upp den då? Var det den kanske? Ja, här har vi det. Nu så, okej. Okay. Kan du ta bort den du har där? Den här. Den. Och så lägger den där borta på där denna satt. På andra sidan alltså. Hela den maskinen? Nej, inte hela den. Bara den maskinen som är uppe på. Längst upp. Bara alltså den. Så ja. På andra sidan. Tack. Nu gör vi så. På med dig. Men på med dig. Hallå. Ja, men kom igen. Måste ta... Så försök. Jaha, men... Men du, hur var det... Ja, det var den man använde, just så var det. Men... Hallå, jag vill göra så här, så...
ska vi se här. Vi gör large platform, gör vi. Så, nu så. Under tiden den bygger den, det kommer ta ett tag, så tycker att vi gör så här. Vi har avslutat faktiskt efter avsnittet. Om ni gillar ett avsnittet, glöm inte att tumma upp avsnittet. Och, vänta. Ja. Ja, jo, hon är med det. Woho! Så att jag skulle gärna bli jätteglad om någon har 5 views på den här videon. Och kommentera gärna vad ni tyckte om videon och vi kan förbättra och det, om den var kul och så. Så hörs vi faktiskt i nästa avsnitt. Och förresten, glöm inte att klicka den där lilla ringklockan så att ni får notiser när både jag och Rickard laddar upp videos. Så ha en jättebra dag. Hej då!